Det känns som att nu börjar vandringen på riktigt. Okej. Kort paus. Det är ganska trångt i sådana här enmanstält. Titta vad fint. Wow. Hej hörni och välkomna tillbaka till kanalen och till en ny video. Jag står här med utsikt över Ottfjället. Väldigt nära Vålådalen som ligger någon timme söder om Åre. Idag är det lördag, klockan är typ 6 på kvällen. Och imorgon söndag så ska jag vandra till Jämtlandspyramiderna. Och jag tänkte helt enkelt att jag ville visa er min packning. För jag tänker att det kanske är vissa som är intresserade av att veta vad jag har med mig på vandring och sådär. Jag kan börja med att visa min rygga. Det är en Osprey Eja 58 liters. Okej, så här i själva huvudfacket så här har vi en regnjacka. Det är bra att ha såklart. Sovsäck. Det här är en dunsovsäck. Komforttemperatur 5 grader. Sen har vi en påse med mat och köksgrejer och sånt. Klädpåse. Jag har packat med mig underställ som jag ska ha på kvällen när jag ska sova. Mössa, vantar eftersom att det kan bli väldigt kallt. Också mjukisbyxor för jag tycker det är så skönt på kvällen att byta om till mjukisbrallor och inte ha sina vandringsbyxor hela tiden. Här är min lilla powerbank och den har jag också i en sån här drybag. En mikrofiberhandduk och sen också med mig en liten mikrofiberhandduk. Här är mitt liggunderlag, uppblåsbart liggunderlag och sen uppblåsbar kudde också. Jo, just det, sovsäckslakan också. Dels för att hålla sovsäcken fräschare men också för att öka temperaturen någon grad. Och sen så har vi mitt tält, enmanstält. Här i topplocket så här har vi en toarulle, en påse med förnödenheter som jag alltid har med mig. Jag har liksom soppåsar, alltså fryspåsar, hundbajspåsar, handsprit, tvål, plåster, en fästingpenna, en påsklämma, våtservetter, öronproppar. Bra att ha grejer helt enkelt. Regnskydd till väskan och sen ett vattenfilter. Nu är det ganska safe att dricka vattnet. Just där jag ska vandra nu. Det är ganska safe att dricka vattnet som det är, men det är alltid bra att ta med sig ändå. Det här är faktiskt en så här pipett, eller vad heter det? Nej, inte pipett, men en urinoir. En sån här kissgrej för tjejer. Alltså om man är ute och vandrar och är inne i sitt tält och så börjar det regna och man har ingen lust att gå ut och kissa i regnet, då är det ganska bra att ha en sån här. Plus en flaska, så kan man kissa inne i tältet. Ja, ni får tycka att det är äckligt om ni vill, men det är praktiskt och bra. En påse med klädnypor för att kunna hänga upp svettiga strumpor helt enkelt. Pocket warmers. Man vet aldrig, om det blir jättekallt till exempel så är det skönt att ha med som en liten backup. Och sen det här är faktiskt också en ny grej som jag har införskaffat nu. Och det är från min Höga Kusten-leden vandring. Ni som vet, ni vet. Och då tänkte jag så här, det kan vara bra att köpa så här sporttejp så man kan tejpa de här ställena på foten där man har en tendens att få skavsår. Till exempel lilltå, stortå, hälen. Och sen på sidan här så har jag packat en 1,5 liters petflaska, försvarsspray som jag alltid har med mig, fällkniv. Så ja, det var väl min lilla packning helt enkelt. Jag hoppas att ni är taggade. Vi ses imorgon helt enkelt. Okej hörni, då var vi framme på parkeringen här. Klockan är strax 10. Det är 11 grader här där jag är just nu. Och vi är alltså i Valbo nu. Och det här parkeringen är för att vandra till pyramiderna. Det ska bli en strålande fin dag idag verkar det som. Vilket är helt underbart. Vilken tur jag har. Okej, så vi är här just nu. Valbo, parkeringen. Och vi ska gå hit idag. Pyramiderna och Issjödalen. Så härifrån ner hit, jag tror att det är ungefär
1,2 mil. Pyramiderna här, led 287. Ja, 22,6 kilometer fram och tillbaka. 8 timmar ungefär. Ja, men då börjar vi vandringen. En guide till våra 21 finaste turer. Ja, men då går vi då. Alltså, den här utsikten här är helt otrolig. Så jäkla fint. Valbo är namnet på denna lilla fjällby som ligger strax söder om Åre i Jämtlands län. Byn hette ursprungligen Movallen och var under 1600-talet en fäbod för bönder från de närliggande byarna. Det dröjde ända fram till början av 1800-talet innan människor bosatte sig här permanent, och det var också då namnet Valbo blev till. En viktig del av byns historia är den samiska närvaron, och området är än idag en viktig plats för renskötsel och används fortfarande som renbetesmark av den samiska befolkningen. Valbo har även blivit en populär utgångspunkt för vandringar i södra Jämtlandsfjällen, och härifrån når man bland annat Lundersfjällen, Anarisfjällen och Vålådalens naturreservat. Det är också här som vandringen till de mäktiga Jämtlandspyramiderna börjar. Jag vet inte vad det är, men jag har en känsla av att jag har glömt någonting. Jag försöker gå igenom allt i huvudet. Jag har med mig tält, liggunderlag, kudde, sovsäck, mat, gaskök. Så nu kommer vi fram till en liten korsning. Vi ska gå dit. Där går en annan led. Led 280. Välkommen till Tossåsens sameby och Renbetsfjällen. Just det, jag kom att tänka på nu också. Igår så jag googlade lite på pyramiderna och Issjödalen, och då kom det upp en nyhetsartikel för några år sedan, jag tror från 2020. Man införde nya förbud eller vad det var inom just det området, att man får inte gå nära pyramiderna, man får inte gå i de här slänterna som är där. Just eftersom att det är så himla skör natur och den är så känslig. Om man skulle förstöra den så tar det många, många år innan den återhämtar sig. Jag vill bara ge en uppmaning nu till dig som kollar. Om du funderar på att vandra den här leden någon gång, visa hänsyn, gå inte för nära pyramiderna, gå inte på ställen du inte får vara. Om alla bara sköter det så är det inget problem, då får alla ta del av den här vackra naturen. Och njut istället av det på avstånd. Man måste inte klättra upp på dem för att njuta av dem. Man får en otroligt vacker utsikt även på avstånd. Visa hänsyn till naturen och till andra som är ute och vandrar, så blir det inga problem helt enkelt. Det börjar bli lite svettigt. Hjälp! Oj, så. Nu börjar det likna något. Det känns som att nu börjar vandringen på riktigt. Och nu blir jag lycklig i själen alltså. Nu blir jag lycklig i själen. Okej, nu har vi kommit fram till en liten eldplats. Jag tänkte att jag skulle ta en liten kort paus. Oj, nej, det var en groda. Oj. Jag har inte druckit någonting sedan jag började vandra. Och nu är klockan 12, så att jag har vandrat ungefär 2 timmar nu. Titta hur mycket hjortron det fanns här.
hur mycket som helst ju. Men de är inte mogna tyvärr. Jag tänkte bara att jag ville passa på att flika in en sak här. Och det är att, ni kanske har sett det, men man kan bli medlem på kanalen nu. Så om ni känner att ni vill stötta det jag gör och ni vill att jag ska fortsätta göra det jag gör, så får ni jättegärna bli medlemmar. Som medlem så får man lite speciella förmåner också. Bland annat så får man tillgång till mitt tidigare videoarkiv med alla mina gamla videos. De är lite pinsamma, vissa av dem, eller de flesta faktiskt. Men jag vill inte ta bort dem helt heller, utan det är ju ändå en del av min kanal. Det var där allting började. Det gör också jättemycket för min kanal, bara att ni kollar på mina videos, att ni gillar, prenumererar, kommenterar. Jag är jättetacksam för vad ni än gör. Men om ni känner att ni vill göra det lilla extra, eller vad man ska säga, så kan ni bli medlemmar helt enkelt. Men nu ska jag kissa och sen ska vi fortsätta. Okej, nu är vi i Grönvallen. Övernatta vid Grönvallen. Du får rasta och övernatta väster om leden, på samma sida som vindskyddet står. Kåtorna öster om leden är privata och hemfrid råder även på fjället. Oj, titta. Här är också från översvämning. Och här. Oj. Grönvallen är ett gammalt och välbevarat sameviste som ligger ungefär 3 kilometer från pyramiderna. Här finns flera traditionella kåtor, men det är viktigt att komma ihåg att både kåtorna och marken runt omkring är privat och därför uppmanas besökare att visa hänsyn till området. Vill man stanna och ta en rast så finns ett vindskydd mitt emot kåtorna där det är tillåtet att slå sig ner. På så sätt kan man njuta av platsen samtidigt som man visar hänsyn till samevistet och till människorna och deras kulturarv. Det är väldigt så här lummig och mysig skog här tycker jag. Jättemysigt. Jag tycker att det är faktiskt förvånansvärt lite typ bronsar och sånt där. Mygg, flugor och bronsar. Så det är skönt. Eller ja, myggen kommer väl senare ikväll antar jag. Men det är inte så mycket bronsar tack och lov. Eller så är det bara att de inte har hunnit ikapp mig. Nu ska vi se. Nu kommer vi till en fors. Skål! Okej, nu hörni. Nu lämnar vi trädgränsen. Nu är vi framme vid pyramiderna. Pyramiderna i Jämtland är minst sagt ett fascinerande naturfenomen och kanske ett av de häftigaste spåren som istiden har lämnat efter sig. När inlandsisen började smälta för omkring 9000 år sedan lämnade den efter sig stora isblock och en stor sjö bildades. När isblocken sedan smälte bort bildades djupa dödisgropar samtidigt som det strömmande smältvattnet sköljde bort stora mängder grus och sten. Kvar blev de märkliga grusformationer som vi idag kallar för pyramiderna. Pyramiderna och området runt omkring är världsunikt och mycket känsligt för slitage. Den näringsfattiga marken och de hårda vinterstormarna gör att bara de allra tåligaste växterna klarar sig här. Samtidigt återhämtar sig vegetationen mycket långsamt och om den skadas kan det ta flera decennier innan naturen återhämtar sig. Därför är det viktigt att alla besökare hjälper till att bevara området genom att följa de regler som finns och visa hänsyn till platsen.
Okej, då var det dags att stanna och göra lunch, äntligen. Klockan är 14:12. Nu börjar det komma massa flugor. Jag vet inte vad jag ska äta faktiskt. Jag har inte ätit någonting så jag börjar vandra. Jag kanske borde ta en sån här vätskeersättning också. Kanske är bra. Jag har inte sådär supermycket vatten kvar. Vad kan det vara? 1/2 liter. Så det räcker väl till maten och sådär. Men det finns mycket ställen att ta vatten på här. Så ett tips om ni ska vandra den här leden det är att man behöver inte bära med sig så mycket vatten från början. Utan det finns många ställen där man kan ta vatten. Så det är jättebra. Ja, men kom igen. Nej. Om ni har några tips på mat man kan äta när man är ute och vandrar så skriv jättegärna. Jag tar jättegärna emot förslag. Jag tycker själv om att komponera ihop egna rätter eller vad man ska säga. Just för att spara pengar framför allt. Eftersom att det är ganska dyrt att köpa så här färdiga påsar. Okej, då är klockan 15:52. Och det är dags att röra sig vidare och säga hej då till pyramiderna för den här gången. Då är det dags helt enkelt att gå mot Issjödalen. Okej. Inte halka snälla. Okej. Så, då var vi över. Bara någon kilometer efter pyramiderna kommer man fram till en korsning som leder ner mot Issjödalen. Här följer leden den branta dalgången och det gäller att ta det försiktigt på den smala och steniga stigen. Övernatta i Issjödalen. Längst in i dalens södra del, nära den kungliga jaktstugan och Issjön, är det inte tillåtet att tälta eller slå läger på annat sätt. Du är välkommen att övernatta längre norrut i dalen. Se kartan. När man kommer ner i dalen är det första man ser den kungliga jaktklubbens jaktpaviljong som uppfördes i slutet av 1800-talet. Under flera decennier var den en samlingsplats för jägare och tjänstefolk och den användes ända fram till 1970-talet. Idag står byggnaden tyst och tom, omgiven endast av lugnet i Issjödalen. Följer man stigen vidare förbi jaktpaviljongen kommer man snart fram till Issjön. Den sista kvarlevan av den stora issjö som en gång täckte området när inlandsisen drog sig tillbaka. Här passar många på att ta en rast och en del väljer till och med att svalka sig i det klara och iskalla vattnet. Man blir verkligen badsugen när man kollar ner det här. Men jag vet att det är iskallt vatten. Alltså det här vattnet är inte varmt. Jag har badat här en gång förut. Visst är det fint? Man får dock inte campa här. Man får bara vara här över dagen. Men det är väldigt fint alltså. Jag tänker i alla fall doppa tårna, känner jag. Det måste jag faktiskt göra. Aj, nej.
Alltså ni kanske tror att jag överdriver nu, men jag gör inte det. Det gör ont på riktigt alltså, det gör ont. Okej, nu ser jag faktiskt någon på långt håll som ska bada. Det är en tjej tror jag. Hon ska bada. Nu blir jag också sugen när hon badar. Det blir så här, jag borde också våga göra det. Jag blir inspirerad. Okej, så då lämnar vi Issjödalen nu då. Och letar efter en lägerplats. Man får inte campa runt Issjödalen, utan man måste gå några 100 meter härifrån. Det gäller att hitta en plats som är relativt plan, så man kan slå upp tältet bra. Men det här känns ganska bra faktiskt. Så där, då är tältet uppe. Stänger igen så det inte kommer in massa flugor och grejer. Sådär, någonting. Det är ganska trångt i sådana här enmanstält. Alltså hur tusan får man plats om man är man? Alltså om man är typ man och 1,90. Hur får man plats i ett sånt här tält då, undrar jag. Jag kan faktiskt öppna här. Kolla. Man glömmer typ bort vart man är någonstans när man är inne i tältet. Jag tänker att vi ska väl hämta vatten och så vi kan göra mat, kvällsmat. Nice. Då har vi vatten så vi klarar oss. Och solen är med oss. Hej solen. Och det är så härligt för att solen kommer gå ner sådär. Så att vi har kvällssol hela kvällen. Väldigt, väldigt mysigt. Bortsett från flugorna. Men man kan inte få allt man vill ha. Så är det. Titta vad fint. Wow. Nu är klockan 21:35. Det står att det är 11 grader här just nu. Och det känns att det är kallare. Så jag ska helt enkelt bara borsta tänderna och sen gå och lägga mig. Så att det är inte så mycket mer att filma för idag helt enkelt. Så ses vi imorgon. Godnatt. God morgon. Klockan är 7:05. God morgon solen. Jag vet inte om ni ser det här på kameran, men ser ni att det är knottkalas här? Då är det dags att säga hejdå till det här stället. Då börjar vi vandra tillbaka till bilen helt enkelt. Det ser ut som att det är nakna människor där borta. Det är flera som har tältat här. Det ser ut som att de går nakna.
Vatten också. Jag är så dålig på att dricka vatten när jag vandrar, har jag märkt. Jag har druckit typ sådär mycket på 3 timmar. Och 1 mil. Inte tillräckligt. Tack så jättemycket för att ni har kollat hela vägen hit. Lämna en like, skriv en kommentar och prenumerera på kanalen för fler äventyr helt enkelt. Så ses vi i nästa video. Hej då!